mörka skogens dystra sus. Vår stjärnenatt, vårt sommar. Som sång vårt hjärta rört en gång. Vi älskar våra strömmars brus och våra bäckars språng. Den mörka skogens dystra sus. Vår stjärnenatt, vårt sommarljus. Allt var här som fint. Sverige, Sverige, fosterland. Ja, det låter ju vackert. Men ur vilka svenska hjärtedjup stiger sången? Vilka är det som ställer upp bakom de käcka militärparaderna? Vem har gett oss de smattrande symbolerna? Vad står symbolerna för? Låt oss börja för 100 år sedan och se efter. Varför just för 100 år sedan? Jo, därför att då, på 1850-talet, stod Sverige på tröskeln till den nya tidsåldern. Den industriella och den kapitalistiska epoken. Det gamla Sverige, den gamla goda tiden som Gustav Fröding skrev om i sin dikt, var ett samhälle som rörde sig i cirklar. Den som föddes av en bonde skulle bli bonde, och den som föddes av en ämbetsman skulle bli ämbetsman. Den som var ämbetsman skulle bestämma över den som var bonde. Man lärde sig äta potatis, inte bara bränna brännvin av den. Kosthållet blev bättre. Hygienen blev bättre. Färre barn dog. Sverige upplevde något av en befolkningsexplosion. Det gamla Sverige, landet som rörde sig i cirklar, fick svårt att försörja sina invånare. Åkerjordarna måste drivas hårdare och i större enheter. Folk fick lämna sina jordar, ge plats för andra. Många utvandrade till Amerika. Många invandrade till städerna. Där industrierna började växa fram. Stora delar av landsbygdens underklass förvandlades till arbetare i städerna. De tvingades leva på vad de hade. Och de hade ingenting. Ingenting utom sin arbetskraft. Och den sålde de till industrikapitalisterna. Arbetsköparna. Det vill säga de som köpte arbetskraft. Denna industri producerade varor, inte för husbehov utan för en marknad där varorna skulle säljas, konsumeras. Det är detta som kännetecknar en kapitalistisk samhällsekonomi. Grundvalarna för det gamla Sverige försvann. Adeln, de gamla makthavarna, fick träda tillbaka för de nya, industriherrarna. Och de gamla lagarna som skyddade adelns privilegier, bergsmännens och hantverkarnas privilegier, fick vika för nya lagar som passade den nya ordningen. Skråväsendet upplöstes. Vi fick näringsfrihet. För arbetarna betydde den nyvunna friheten att de upphöjdes från att ha varit mer eller mindre livegna tjänstehjon till att bli fria män. Fria att sälja sin egen arbetskraft. Fria att ta de jobb de kunde få. Men också fria att efter industriägarens godtycke bli avskedade med kort varsel. Och den sortens frihet var arbetarna måttligt glada åt. Här i Persberg i Värmland upphävdes tjänstehjonsstadgan genom ett dekret från gruvledningen. 400 arbetare såg sin anställningstrygghet och sin sociala trygghet hotad och genomförde en av landets allra första strejker. Det var 1869. Landshövding Ekström i Karlstad uppträdde själv som medlare i konflikten och försökte förmå arbetarna att inse det värdefulla i att de nu var fria arbetare och inte tjänstehjon. Med hjälp av tillkallad militär och med löften om att ingen skulle straffas för strejken fick landshövdingen arbetarna att återgå till arbetet. Men han hann inte återvända till sitt residens i Karlstad förrän 11 arbetare avskedats och deras familjer vräkts från sina bostäder. Strejken i Persberg 1869 var alltså en av de första regelrätta strejkerna i Sverige. Men arbetarna där använde det nya vapnet till försvar för det gamla systemet. Det gamla Sverige som var dömt att försvinna. Strejken skulle emellertid mycket snart bli det växande proletariatets vapen i kampen för sina villkor mot kapitalistens utsugning och förtryck. Ett av vårt lands första hårt industrialiserade distrikt blev Sundsvallsområdet, där sågverken växte som svampar ur jorden
och sågverkspatronerna blev kända för sitt överdåd. Nu är både patronerna och de flesta av deras sågverk döda. Minnet av deras storhetstid finns mest kvar på kyrkogårdarna runt Sundsvall. Men här i Sundsvall utkämpades 1879 den första stora industristrejken i Sverige. Mellan de som ligger under de pampiga monumenten och en del av de som ligger under de mera enkla korsen i allmänna värvet. Här i Sundsvall uppträdde för första gången kommunismens spöke i Sverige. I maj 1879, 10 år efter strejken i Persberg, strejkade sågverksarbetarna i Sundsvall mot lönesänkningar och mot att de inte fick någon del av det jättelån på 3 miljoner riksdaler som staten givit sågverkspatronerna. Strejken slogs ner av landshövding Curry Treffenberg i spetsen för en stor militär styrka efter något mer än en vecka. Många arbetare häktades och förhördes länge. Andra vräktes. Åtskilliga gav sig iväg från Sundsvall och till och med från Sverige efter påtryckningar och våld. Men på sommaren samma år höjde många sågverk lönerna mer än vad arbetarna hade begärt. Strejken blev både ett nederlag och en seger. Kommunismens spöke i Sundsvall uppträdde i form av en röd fana som tillhörde Sundsvalls byggnadsarbetare. Det är svårt att veta om arbetarna själva visste vad den röda fanan stod för. Men för landshövdingen och andra försvarare av det bestående var den en symbol för stor fara. För den första internationalen, en socialistisk arbetarorganisation som hade bildats av bland andra Karl Marx och Friedrich Engels. Denna internationella arbetarrörelse hade deltagit i världens första proletära revolution, Pariskommunen 1871, som snart dränktes i blod av den franska reaktionen, men som blev en symbol i den internationella kampen mellan arbetare och kapitalister. Därigenom blev den oerhört betydelsefull, trots sin korta existens. Socialister eller inte, händelser som strejkerna i Persberg och i Sundsvall, de ständiga bevisen på att arbetsköpare och stat var beredda att med alla medel, inklusive vapenmakt, motarbeta arbetarnas krav på ett drägligare liv, gjorde arbetarna medvetna om att de måste organisera sig till försvar. Trots motståndet växte fackföreningar fram och organisationerna spred sig över landet, samtidigt som också arbetarrörelsen organiserade sig politiskt. 1902 bildades en typisk svensk fackförening i Lesjöfors i Värmland. Det var i maj 1902. Då hade föregåtts utav namninsamlingar i verkena, mest av nätterna, för det var ju skiftgång. Och det tordes ju inte på något sätt att framträda med detta för att få offentlighet. Förrän de var säker på att majoriteten av brukets arbetare antecknade sig för fackföreningens bildande. Och när det skedde, då kom detta möte till stånd. Och på kvällen efter mötet med patron bildades fackföreningen för resten av en agitator som hette Persson. Sen så arbetade fackföreningen givetvis på det skola medlemmarna. Den arbetade också för att få fram givetvis förbättringar på arbetsplatsen. Och det gick ju trögt. En del åt de anslutna ansåg ju att fackföreningen inte åstadkom de resultat de hade beräknat, och de lämnade fackföreningen. En del andra hade inte pengar att betala fackföreningsavgifterna, därför att de var bundna genom det system som tillämpades, att bolaget hade livsmedelshandel också, där de handlade på kredit och aldrig fick ett öre i sina likvidkuvert, utan de var trälbundna, kan man säga, till bolaget. Och det gjorde att den decimerades. Fackföreningarna hade det svårt. De fick kämpa för sin existens.
Först själva bildandet av föreningen mot brukspatrons auktoritet under dramatiska former. Sedan uttaxeringarna till strejkande eller lockoutade kamrater i hela landet. Uttaxeringarna blev dryga. Familjeförsörjaren hade helt enkelt inte råd att vara med i fackföreningen. Årsinkomsten rörde sig om cirka 40-50 kronor i månaden. Och det var alltså en fjärdedel utav bruttolönen till uttaxering. En stor del klarat, trots svårigheterna. Men de här som var bundna genom sin skuldsättning, de föll ju ifrån. Trots en stark solidaritet mellan människorna för att hjälpa varandra. Ja, trots en stark solidaritet mellan människorna för att hjälpa varandra. Trycket var stort. Skallet mot arbetarrörelsen hade hetskaraktär. Den borgerliga tidningen Väktaren skrev: socialismen måste betraktas som en dödsfiende till kyrka, stat och varje enskild medborgare. Dess predikanter borde av staten behandlas som majestätsförbrytare eller mördare och rövare. Henrik Melander skrev Arbetets söner. Men det gick inte att sjunga sig ut ur situationen. Det gick inte att drömma sig bort från verkligheten. Det gick inte heller att dikta bort den. Det givas lägg för malm och spark för vårt släp och slit. Det tröskar ut oss som halm och läskas sen med sprit. Det är ju som skrivet framför en slagghög i Persberg och då med utlämnandet och ersättningen i form av brännvin. Det var den bild som Gustaf Fröding gav av den gamla goda tiden. Det var en gammal ond tid där herrarna slet ut sina underlydande i förtid. Missbrukade deras barn och kvinnor med arbete i industrin och tröstade männen med alkohol. Den bilden är säkert riktig. Det var inte för att det gamla gruvsamhället Persberg hade varit en idyll tidigare som arbetarna gick i strejk när tjänstehjonsstadgan upphävdes. Det var för att den lilla trygghet de hade haft i detta obarmhärtiga system försvann när de blev fria män. Att arbetarna blev fria män på pappret och i lagböckerna betydde inte att föraktet för dem minskade, att det kom att behandlas bättre. De nya herrarna, industriherrarna, övertog de gamla sätt att hålla sina arbetare nere och tillförde några nya metoder. Ett av de gamla beprövade medlen var spriten. Man avlönade övertidsarbete med fritt brännvin. Därför kom den framväxande nykterhetsrörelsen i Sverige att få stor betydelse i arbetarnas kamp. Trots att många nykterhetssällskap var klart borgerliga och arbetarfientliga. Absolutismen tog arbetarna ur det dubbelsidiga beroendet av spriten och kapitalisten. Den gjorde det svårare att använda sprit som läkemedel mot sociala krämpor. På samma sätt var det med den kooperativa rörelsen som började växa fram under slutet av 1800-talet. Den hjälpte arbetarna att frigöra sig från sina skulder i brukshandlarna. Att uppträda starkare gentemot en arbetsköpare som samtidigt var den som sålde livsmedel och bestämde deras priser. Arbetarna började bygga upp ett alternativ till kapitalismen, ett eget samhälle mot den borgerliga staten. Det fanns också kapitalister som försökte utnyttja arbetarnas behov av att organisera sig mot industriherrarna. Den så kallade brännvinskungen L.O. Smith i Stockholm startade egna konsumtionsföreningar. Arbetarringar för att få sälja mer. Han startade också nykterhetssällskap samtidigt som han dumpade priset på brännvin på sin fabrik på Reimersholm och ordnade transport dit för alla köpsugna med specialbåtar.
Den borgerliga statens förtryck av det egendomslösa, av proletariatet, var stort. Befolkningsökningen var betydande och möjligheterna att försörja sig små. Under 1800-talet utvandrade en stor mängd svenska arbetare, framförallt till USA. Emigrationen var en slags säkerhetsventil som minskade det sociala trycket i Sverige. Nykterhetsrörelsen och kooperationen var exempel på försök från det egendomslösa att genom organisation resa sig ur förtrycket. Men vapnet i kampen var strejken. Både strejken i Persberg och strejken i Sundsvall var lätta att besegra. Lätta för samhället att krossa. De var oorganiserade, spontana kampaktioner mot försämrad social trygghet i det ena fallet och mot lönesänkningar i det andra. Men Sundsvallsstrejken hade visat på nödvändigheten för arbetarklassen att organisera sig. Man måste skapa sammanhållning och förhindra strejkbryteri. Man måste skapa strejkkasser för att lyckas genomföra en kamp framgångsrikt. Men organiseringen tog tid. Av 40 strejker under 1880-talet var bara 5 ledda av en fackförening. Men under det stora industriella uppsvinget under 1890-talet förändras bilden. Inflyttningen till städerna tar ny fart. Antalet industriarbetare tredubblades och antalet strejker femdubblades. Fackföreningar har bildats och i sin tur bildat fackförbund. Förbundens viktigaste uppgifter var att planlägga, leda och finansiera strejkerna. De flesta strejkerna gällde genomdrivandet av prislistor, förhindrandet av lönesänkningar och förbättringar av arbetsvillkoren på arbetsplatserna. Många strejker gällde rätten att tillhöra och bilda fackföreningar. Om strejken som politiskt kampmedel skriver Axel Danielsson i april 1891 i tidningen Arbetet, organ för klassmedveten arbetarrörelse. Men vi bör akta oss för att tro allt för blint på den allmänna strejken. Ty den härskande klassen har sin polis, vad med den kan besätta förrådshusen, och dessutom militären som det torde bli svårt, om ej omöjligt att helt och hållet draga över. Går det så långt att en någorlunda fredlig avveckling blir omöjlig, så måste proletariatet bereda sig på att stiga ut på gatan och med våld sätta sig i besittning av varulagren och produktionsmedlen. Och den kraft som skulle bereda proletariatet på att med våld sätta sig i besittning av produktionsmedlen var det socialdemokratiska partiet. Partiet skulle enligt Marx vara arbetarklassens förtrupp. Det skulle organisera arbetarklassen och göra den beredd på att störta det gamla kapitalistiska samhället i gruset och upprätta proletariatets diktatur för att så småningom komma över till det klasslösa samhället. 1881 började arbetet i Sverige på att bilda ett socialistiskt parti. Då återvände skräddaren August Palm hem från Danmark och Tyskland. Han hade länge varit aktiv inom dansk och tysk socialdemokrati och hade stora erfarenheter av klasskampen på kontinenten. I november 1881 höll August Palm sitt första föredrag i Sverige. Det hette "Vad vilja socialdemokraterna?" och det hölls i Malmö. Han reste sedan landet runt år efter år och byggde upp en allt starkare arbetarrörelse i Sverige. 1889 bildades Sveriges socialdemokratiska arbetarparti. På dessa signaler från arbetarklassen måste med självklarhet det etablerade samhället reagera. Industrikapitalisterna organiserade sig. Och mellan arbetarklassens fackliga organisationer och kapitalisternas började en kamp där strejken besvarades med lockouten, kapitalistens sätt att utestänga arbetaren från arbetsplatsen. Även om arbetarna vann många segrar under den perioden så hade industrin gyllene tider. Man investerade och expanderade. Man moderniserade och rationaliserade. Profiten var stor och vissa delar av den svenska industriproduktionen var skyddad genom tullar mot utländsk konkurrens. Men viktigast var att de svenska arbetarna var lägre betalda än sina tyska och engelska kamrater. Detta gav den svenska industrins produkter fördel i konkurrensen på den europeiska marknaden. Aktiebolagsbildandet hade också tagit ny fart.
Den formen av ägande minskade de enskilda företagarnas risker, samtidigt som det gav de stora kapitalägarna mer makt över större ekonomiska tillgångar och därmed större möjligheter att inmuta nya delar av produktionen, nya delar av marknaden. Kriget om marknaden ledde inom vissa industrigrenar till kartellbildningar och andra överenskommelser som skulle hindra att man slog ut varandra genom exempelvis priskonkurrens. Det räckte med att det uppstod balans mellan utbud och efterfrågan på marknaden för att företagarna skulle känna sig hotade och sträva efter kartellskydd. Löneutvecklingen visar att det var proletariatet i Sverige som bekostade stora delar av industriexpansionen. Överskottet på arbetskraft pressade lönerna. Trots emigrationen var arbetslösheten tillräckligt stor för att utgöra en effektiv press på lönesituationen för de som hade arbete. Ett citat av Axel Danielsson. Kan en socialdemokrat älska våra strömmars brus så länge den elektriska kraften i vattenfallen är privat egendom? Älska bäckarnas språng så länge endast strändernas ägare får fiska kräftor och högt betalande engelsmän meta laxöring? Älska den mörka skogens dystra sus där baggbölarnas yxa förjagat skogsnymfen och andra poesier? Älska stjärnenatten, varunder den här av proletärer hackat händerna av köld, och sommarljuset, i vars sken de får arbeta sig svettiga dag och natt. Kan han älska allt detta? Ja, han kan och bör älska det som ynglingen älskar sina drömmars mö, vilken han först måste erövra. Eller vandraren sitt mål som han endast kan nå på en lång och mödosam stig. Här vilar det svenska välståndets grundare, A.O. Wallenberg. Så säger förtalet att det står på gravstenen vid familjen Wallenbergs gravlund på Lovön utanför Stockholm. Egentligen står det så här. Genom bankväsendets reformering, såsom initiativtagare till kloka lagstiftningsåtgärder och genom ihärdigt upplysningsarbete lade A.O. Wallenberg en fast grund till svenska folkets välstånd. En enskild man, en enskild släkt, en enskild bank la alltså en fast grund till det svenska folkets välstånd. Var det så? Nej, det var inte så. Det är en överdrift som man kan kosta på sig på gravskrifter. Om det hade varit så att kapitalisterna var de som grundade vårt välstånd, så fanns det vid den tiden många fler företag och företagare som åtminstone kan ta åt sig delar av äran för välståndet. ASEA, SKF, AGA, Alfa Laval, Separator och... Men allt växer till det hejdas som vi tidigare sagt. Det rikas rikedom, det mäktigas makt. Och Gud och lagar hjälper till. Hade Sverige varit ett u-land idag om vi inte hade haft våra geniindustrier?
om vi inte hade haft våra bankirer. Vi ställer de här frågorna därför att vi i skolan fick lära oss dessa namn och några därtill när vi lärde oss Sveriges ekonomiska historia. Uppenbart är att genier och bankirer inte ensamma kunde grunda det svenska välståndet. Utan arbetarklassen skulle det aldrig ha gått. Arbetarklassen var inte bara med och skapade det svenska välståndet. Den började föra en kamp för att ta hand om det. Vid sekelskiftet fanns det över 300 000 industriarbetare i Sverige. Deras organisationer hade fått politisk styrka. Arbetarrörelsen växte. Jag kom i kontakt med den något år efter det jag hade kommit ner till Lund som student 1899. Alltså de första åren kom jag i, blev bekant med några stycken medlemmar i Lunds arbetarkommun som allesammans var syndikalister. Jag undervisade dem i tyska om vinter. Och där fanns ju nämligen den, det var innan den splittringen som skedde inom Socialdemokratiska partiet. För denna gick på linjerna det att syndikalisterna ville inte veta av politik. För de hade idéerna om att arbetarna skulle överta produktionen direkt. Och jag kan nog säga att kanske det är kanske inte deras inflytande, men redan sådana från mina första år fick jag kontakt med de utav syndikalismen påverkade socialdemokraterna i Lund. Och det var egentligen, men samtidigt kom jag i förbindelse med arbetarkommunen. Men vi radikala studenter i Lund, vi brydde oss inte om att gå in i partiet därför att det hade ingen betydelse om vi. Det var en ren tillfällighet att någon gång, tror jag 1907, jag och några andra gick in i arbetarkommunen därför att det skulle vara en stor diskussion där den dåvarande ordföranden i kommunen, socialdemokrat, ville ha hjälp från våra studenter i diskussion. När Ernst Wigforss första gången träffade på det socialdemokratiska partiet hade det redan existerat i 9 år. På många sätt var det ännu inget riktigt parti. Basen för dess verksamhet och styrka låg i fackföreningarna. Dessutom saknade man ett politiskt program fram till år 1897. Men på den partikongressen fick Axel Danielsson i uppdrag att skriva ett program över en natt. Det programmet antogs nästan utan ändringar av kongressen. Här några utsnitt. Huvudorsaken till de lyten som vidhäftar våra dagars civilisation är det privatkapitalistiska produktionssättet som upplöst de gamla småborgerliga samhällsförhållandena, samlat förmögenheten i ett mindretals händer och delat samhället i arbetare och kapitalister med mellanliggande lager av dels försvinnande samhällsklasser, småbönder, hantverkare och småhandlare, dels uppkommande nya. Arbetsprocessens utomordentliga tekniska utveckling, den oerhört stegrade produktiviteten hos det mänskliga arbetet, det ständigt pågående öppnandet av nya produktionsfält. Allt detta var genom nationalförmögenheten mångdubblats, medför blott. Å ena sidan ett onaturligt hopande av rikedomar, å andra sidan en kolossal tillväxt av arbetarklassen. Socialdemokratin vill därför genomföra även arbetarklassens politiska organisation, sätta sig i besittning av den offentliga makten och efterhand förvandla till samhällelig egendom alla produktionsmedlen, transportmedlen, skogarna, gruvorna, bruken, maskinerna, fabrikerna, jorden. Man kan diskutera om detta är ett revolutionärt program eller inte. Hjalmar Branting tyckte i sin kommentar att det var ett sant revolutionärt program. Men Ernst Wigforss menade
att socialdemokratin redan tidigare hade övergett den revolutionära vägen. Den var redan avgjord. Alltså, den avgjordes, kan man säga, nog praktiskt taget i början på 1890-talet vid Norrköpingskongressen. Man kan säga att avgörandet skedde när man beslöt sig för att gå vad man kan kalla för den parlamentariska vägen, det vill säga man skulle, arbetarrörelsen skulle skaffa sig den ekonomiska makt som så att säga socialdemokratin förutsätter skulle vara en förutsättning för omvälvningen av samhället. Den skulle komma genom att man fick en parlamentarisk majoritet. Och det ledde till att hela, kan man säga, 90-talet och början på 1900-talet var en strid för den politiska rösträtten. Och den fick vi ju först till andra kammaren, men inte den fullständiga eller avgörande demokratiska reformen förrän 1918, då även rösträtten blev lika till första kammaren. Det var sålunda nästan 3 årtionden som den striden om den politiska demokratin fördes. Men om partikongressen i Norrköping är meningarna delade. Somliga anser, som Wigforss, att den var reformistisk. Andra att den snarare var revolutionär. Vad den däremot klart tog ställning emot var ungsocialisterna i partiet under ledning av Hinke Bergegren. Dessa anarkister var emot kampen för allmän rösträtt och emot parlamentariskt arbete. De ville störta det gamla samhället genom terror och småmord, som Hinke Bergegren uttryckte saken. I den borgerliga revykonsten skar man alla socialister över en kant, vare sig de var anarkister eller socialdemokrater. Här ett nummer från 1905-1906 års revy. Du var lönen, arbetslönen, nederslå. Men det tog ut i helsike, helsike, helsike. För allihopa strejkade, jaha, man strejkade. När sol gått upp, som vanligt andra dagen, så möttes hela klungan där bort vid Liljans plan. Och mor, hon hade dragit en försorg, att still och varm potatis låg packad i en korg. Då sig palmen, skräddar palmen till och slöt. Och han sa oss, fan skulle ta oss om vi bröt. Och föll och förde frästare, frästare, frästare. Säng ner med alla mästare, så när som mästerpalm. Och det så tog man handklaveret fram. Och slog sin arm så mild allt om sin flippadam. Och så gick dans. Sen över stock och sten och katar han sa kakvalt med Hinke Bergegren. Arbetarklassens kamp fördes inte bara i Sverige. Den andra internationalen, en organisation av socialistiska partier, jämnårig med det svenska socialdemokratiska partiet, ställde upp 2 dagskrav som det viktigaste för arbetarklassen. Det var allmän rösträtt och 8 timmars arbetsdag. Den allmänna rösträtten betraktades som ett av många sätt för arbetarklassen att ta makten, men framförallt ansågs det vara ett viktigt propagandavapen. För den svenska arbetarrörelsen blev kampen för den allmänna rösträtten den viktigaste frågan under lång tid framåt. Men en sak var klar. Det socialdemokratiska partiet skulle inte ensamt kunna driva frågan till en positiv lösning. Och av de andra partierna kunde man endast räkna på stöd från liberalerna. Men liberalerna förde inte arbetarnas talan. Det var ett borgerligt parti. Inom socialdemokratiska partiet var det frågan om hur mycket av det socialistiska programmet som skulle ställas åt sidan för alliansen med liberalerna. I partitoppen var meningarna delade. För Branting var rösträttsfrågan något av ett slutmål. Han var därför villig att gå längre i samarbete med liberalerna än Danielsson, för vilken rösträttsfrågan mera var ett etappmål. Ja, både Branting och Danielsson
var gemensamt redaktörer för tidningen Socialdemokraten. Men Danielsson rensades ut till följd av missnöje med hans revolutionära hållning. Det blev alltså en nedtoning av en del viktiga frågor i det socialistiska programmet. Inställningen till militarismen, monarkin och religionen, för att inte tala om den marxistiska teorin, som nästan helt kom i skymundan. Detta allt för att inte skada det viktiga samarbetet med liberalerna. Och det blev Branting som obestridd ledare skulle föra skutan i land. Han blev också den första socialist som valdes in i den svenska riksdagen. Det hände 1896. Denna form av anpassning gav naturligtvis partiet en ökad styrka i det parlamentariska spelet. Men inom partiet och fackföreningsrörelsen växte oppositionen mot ledningens revisionism. Bland annat under påverkan av ungsocialisternas agitation. Med ökad styrka följde ökat motstånd. Det var klart att en avgörande kraftmätning skulle ske mellan de ägande och de egendomslösa klasserna i Sverige. Men den striden skulle inte stå på det politiska planet. Den skulle stå på arbetsmarknaden. Upptrappningen av konflikterna som skulle utlösas i storstrejken 1909 hade redan börjat. Lagstiftning användes för att bryta arbetarnas växande organisationer. 1899 kom Åkapslagen. Den riktade sig mot dem som försökte förhindra strejkbryteri, eller som det hette tvinga någon att delta i arbetsinställelse. Många företag ställde krav på att arbetarna inte fick tillhöra någon fackförening. Man avskedade och vräkte arbetare som var fackligt anslutna. Arbetsköparna hade blivit organiserade och starka. Strejkbrytarorganisationen Svenska Arbetareförbundet hade bildats för att förse strejkdrabbade företag med arbetskraft. 1902 genomförde arbetarna stora demonstrationer och en generalstrejk för allmän rösträtt i hela landet. 85% av arbetarna deltog i strejken. Bakgrunden till 1910-talets sociala oro är ju att då pågick det ju strejker värre än i Italien och England för närvarande. Här i Sverige, det växlade mellan lockouter och strejker överallt här i riket. Och den sociala oron var oerhört stark. Men 1903 kom det en konflikt. Det gällde inte mer än 5 öre i timmen för en del gjutare nere i Skåne. Men det blev lockout i hela södra distriktet då som det var uppdelat. Sen 1905 kom samma förhållande. 1905 var det tillspetsat. Strejker pågick i verkstadsindustrin. Verkstadsföreningen svarade med lockout. Bara några dagar efter det att Norge hade sagt upp unionen med Sverige. Arbetarna vann den striden. I november slöt man med Verkstadsföreningen ett avtal som garanterade rätten att tillhöra fackföreningar och fastställde en arbetstid på 57 timmar i veckan. 1907 kom det första kollektivavtalet. Då utarbetades det ett förslag till kollektivavtal och det var ett fruktansvärt arbete att sammanföra alla de olika ackord och dylikt som fanns på bruket. Det var en kamrat till mig som fick den uppgiften som sekreterare i fackföreningen, alltså 1907. Han höll på all sin fritid, hela sommaren, innan han fick detta underlag för kollektivavtalet klart. Och när han presenterade det i fackföreningen, då sa styrelsen att ett sånt oerhört arbete, det är värt ekonomisk ersättning. Och föreslog fackföreningen att han skulle få 3 kronor för arbetet. Men fackföreningen var mer generös och de höjde ersättningen till 5 kronor. Men ett kollektivavtal gör ingen sommar. Orosmolnen hopade sig. I Ådalen avskedades fackföreningsanslutna arbetare 1907. Då blev det strejk. Strejkbrytare tillkallades.
Under de följande demonstrationerna skadades en länsman och ett staket bröt sönder. Det var på den plats där skotten i Ådalen föll 23 år senare. I den borgerliga pressen följde en stark hets mot arbetarna i Ådalen, och vad värre var, Hjalmar Branting ställde sig bakom kritiken i tidningen Socialdemokraten. Arbetare dömdes för uppror till straffarbete och fängelse. ...1908 blev det strejk i hamnarna. Strejkbrytare fick man hämta från England. Stuveribolagen inkvarterade dem på båtar i hamnarna. Sådana båtar kallades lumplenor. I Malmö hamn låg Amalthea. Tre unga socialister rodde ut till Amalthea och kastade in en granat genom en ventil. Man ville skrämma strejkbrytarna. Men det gick värre än beräknat. En av strejkbrytarna dog och några skadades. Attentatsmännen greps. Två fick långa fängelsestraff och en, Anton Nilsson, dömdes till döden, men benådades senare. Kampen tärde på den svenska arbetarrörelsen. Socialdemokratiska partiet reducerades med en tredjedel, vilket sammanhängde med att lika många lämnade fackföreningarna, och partiets medlemskader byggde på kollektivanslutna fackföreningar. Skälen var många. Ett av dem var konflikten med ungsocialisterna, anarkisterna, som hade utträtt ur partiet. Ett annat skäl var en ekonomisk depression som resulterade i dåliga avtal mellan de framväxande arbetsgivarorganisationerna och fackföreningarna. Samhället däremot var på frammarsch. Det borgerliga samhället var på offensiv mot arbetarrörelsen. Och 1909 förklarade de allmän lockout. LO svarade med storstrejk på hela arbetsmarknaden, så när som på vissa livsviktiga näringsgrenar. Vi levde nog i den tron att vår styrka var tillräckligt för att slå ner arbetsgivaredöme och för att få samhället på reträtt. Och därför var entusiasmen de första veckorna oerhört stark. Vi hade demonstrationer och vi hade massmöten dag efter dag. Men allt eftersom veckorna gick så var det värre att samla människorna. Och jag förstår det också, de har aldrig haft en ledig vardag förut i sitt liv. För det fanns ju ingen semester på den tiden, inte. Och att gå och arbetslös och inga pengar har till att utnyttja ledigheten med, det måste ju bli förfärligt trist. Jag tror att de mer och mer längtar efter att komma i normal verksamhet, människorna. Det var den 4 augusti som storstrejken började. Staten svarade med att sända kanonbåtar till flera platser på Norrlandskusten och utanför Stockholm. Men bland manskapet samlade man in pengar till de strejkande. När typograferna gick ut i strejken ställde journalisterna upp som strejkbrytare och gjorde egna stencilerade tidningar i mindre format. Men den enda riktiga tidningen som kom ut under strejken var LOs tidning Svaret. Ute i landet ledde strejken av lokala strejkutskott. Det fanns cirka 600 sådana utskott. Jag vill inte säga att det var svält. För det är märkvärdigt att det går att i sådana här situationer ändå inte få ett mål mat om dagen. Men det låg på gränsen till det. Och det värsta vi hade att göra i storstrejksutskottet, det var att fördela de medel vi fick som strejkunderstöd. För nu dras det ju en gräns, eller det är inte behovsprövning numera. Men det måste då bli behovsprövning. Jag ska säga att den solidaritet som utvecklades under de förhållanden, den solidariteten kan aldrig åstadkommas i ett välfärdssamhälle. Jag har aldrig mött den så intensivt och så ärligt någon gång.
Så om den kunde ha fått fortlevt som ett resultat av storstrejken, då har vi sannolikt gått ut som segrare. Men efter en månad så fick vi ju den så kallade rationella klyvningen. Och den begrep inte vi. För jag menar att hemma sviktade ju inte. Solidariteten var 100%. Den rationella klyvningen, vad var det egentligen? Det var en nedtrappning av konflikten. Och det var ett slags nederlag. Som innebar att endast det skulle fortsätta strejken som tillhörde arbetsgivare. Som var med i en arbetsgivarförening. Därmed var udden bruten av strejkvapnet. Hela inställningen till storstrejk inom LO hade varit tveksam. Man visste när man gick ut att man gick mot ett nederlag. LOs ordförande och tillika strejkgeneralen Herman Lindqvist menade att tanken på en storstrejk var att jämställa med självmordsförsök av fackföreningarna. Man ville sätta vänsteroppositionen inom partiet och LO på plats. De skulle få lära sig att det inte gick att gå ut i strejk och vinna. Socialdemokratiska partiet och LO var måna om att försvara förbindelserna med liberalerna. Därför var man också nödvändigtvis bunden till en försiktig och defensiv linje under storstrejken. LO-ledningens förmåga att leda strejken råkade i tvivelsmål. Man hade bland annat under 1906 samlat in en strejkfond bland medlemmarna på 100 000 kronor. Den hade man lånat ut till 90% när strejken bröt ut. Strejkens avslutning var också en svår underkastelse under arbetsgivardömet. Regeringen, dåtida regeringen, den tror jag inte alls ville ha någon uppgörelse. Den såg helst att arbetarrörelsen blev totalt krossad. Arbetsgivardömet var helt naturligt på samma linje. Men den jag tror ärligt arbetade var Allan Cederborg, dåtida förlikningsmannen. Och han gjorde förtvivlade försök att sammanföra parterna och få en slutuppgörelse. Men så en vacker dag fick vi bara order vilket gå tillbaka till arbetet. Utan resultat? Ja, utan resultat. Men vi fick inte ordern ifrån vår fackliga ledning. Vi fick ordern ifrån arbetsgivaren. Striden upphörde. Bara upphörde. Förmodligen var det så att en stor del av järnbruken var på ruinens brant. Och en återgång till arbete var det enda som kunde rädda dem. Och de beslöt sig för att de skulle helt enkelt starta produktionen igen. Den svenska arbetarrörelsen var slagen. Det skulle ta lång tid innan den repade sig. För den socialdemokratiska partitoppen blev nu det parlamentariska spelet ännu viktigare.